Jag heter Filip Berg och jag spelar Ove som ung. Rolf Lassgård, jag spelar Ove den äldre. Vad kul att du kunde komma. Ja, detsamma säger jag till dig. Det är väldigt roligt att se det här. Mm. Samma rum, bägge två. Ja. Hade du läst boken innan? Jag hade inte läst boken innan. Hade du det? Nej, det hade jag inte. Hade du hört talas om det? Ja, men så tror jag det var för många. Ja. Alltså den är otrolig, jag vet inte om det är mellan 600 000 och 800 000 som har läst den. Nej, men det var det som var grejen, vet, när man inte har läst en bok, och jag är den här liksom, typen av människor som inte så ofta läser. Nej. Men när man inte har läst en bok men börjar höra om den från alla olika grupper, då har ju liksom författaren lyckats på något sätt. Verkligen, samtidigt som man kan bli lite nervös därför att då liksom det är samma egentligen som när man ska ut med en film och göra från en bok. Att man, liksom, alla säger att den är så jävla bra, va? Så liksom hamnar ribban ganska högt. Mm. Jag läste faktiskt första manusversionen först och sen läste jag. Men du som har gjort så otroligt mycket roller och gjort så mycket roller som liksom hela svenska folket känner igen och förknippar dig med ibland och så här. Kan du tycka att det här var Ove, men ytterligare en till roll, eller kände du, var du liksom nervös? Blir du nervös? Oh ja. Fan vad rädda gång. Men det här var speciellt, alltså jag liksom bara kom upp i de åren och liksom, du vet, morfar och farfar, det är liksom, det är ofta snälla personer, så plötsligt dyker upp den här dundergubben liksom, som är helt fantastisk och då blir det just den där kicken att det blir en utmaning och just att man fick vänta ett tag innan man fick reda på att man fick den. Oftast har jag den där känslan av när det är som bäst och liksom, fan det här vill jag göra, fan vad skoj det här ska bli, och så liksom får man nästan söka liksom, hur fan ska jag klara av det här, hur ska jag göra? För så kan ju jag känna, så kände jag när jag provfilmade att det här är någonting som jag måste få göra, det kommer ju bli stort och det kommer bli. Och sen när man får det här jaet, att man då kan börja tänka, shit, hur gör jag nu? Ja, exakt. Att man nästan inte är beredd på att säga, nu litade de på det. Ja. Vad är det de menar? Men det tror jag är bra. Ja. Man, liksom, man blir lite Bambi på hal is. Mm. Men sen när jag gjorde masken då, så då fick ju jag ta... jag har ju haft lite byteshandel, så jag fick ju lite ögonfärg. Men det var ju mer för att det fanns ju ingen annan utväg. Nej, jag tror det var bra. Och så dina födelsemärken. Ja. För du vet att jag satt ju på med blåa linser. Ja, jag men det blir ju vampyrfilm. Ja, precis. Det blir inte, men jag tyckte det passade väldigt bra faktiskt. Ja. Men tänkte du, har du någon gång tänkt tanken när du har sett mig i den äldre masken? Alltså rent privat, Filip Berg. That's the future. Men jag har tänkt, för det, för mig blir det så här, jag får ju ett signifikativt utseende för att folk tänker, ja, med mörka ögon och så har jag de här liksom, som man inte, de här kan jag bli aldrig av med. Nej. Men det räcker ju med att du får på dig dem och att du är lång och reslig för att man ska, jag då privat ska känna att, ja, men någonstans där kommer jag väl ligga. Alltså. Men när du började skådespela, har du alltid vetat att det är det här du ska göra? Ja, fast inte med film då. För du har väl egentligen börjat med film, va? Jag har ju inte gjort något. Nej. Jag liksom, det var ju teater och så. Jag gjorde ju min första film som jag gjorde någon gång. En dags inspelning. Du vet ju hur lång kan vara. Då bestämde jag mig aldrig mer. Nej. Men det är också ett väldigt, egentligen så kan det vara ett ganska skrämmande sätt att bli introducerad till film och göra en dag. Precis. Du kommer aldrig riktigt in i det, så jobbar du med ett team som förmodligen har hållit på flera veckor innan. Kommer man in i en familj och det svarta fåret. Och in och ut. Ja, precis. Ja, det kan vara skrämmande. Mm. Sen hade vi fina damer också. Ja. Mm. Det känns ju, vi pratade om det med någon för någon intervju sådär som... Jag pratade med Ida Engel då, som spelar Sonja, att hon var ju lite orolig över att Sonja för alla läsare i manuset, om det ska bli en film, porträtteras ju som
nästan fläckfri och en gudinna uppe på en pedestal och allt är bara varmt, solstråle, vackert. Att Ida nämnde att det är ganska stora skor att fylla. Men så hade vi första inspelningsdagen, hon och jag tillsammans, där vi sitter i den här trånga gamla Saaben där Ove stormar ut liksom. Han kan inte hålla det inne och säga, han säger, vill du gifta dig med mig? Och Ida är på ett sätt i den scenen, och även när hon väntar på Ove som kommer ner med betygen, där alla i teamet bara, här är hon. Det är så här hon ska, exakt så här ska hon vara. Så att det är ju det Ida Engvall gör i som ung Sonja är ju, jag tror att det är väldigt svårt, svårare än man tror, och hon gör det med bravur. Men hur var det för dig att jobba med Bahar? Ja, det var här som en frisk fläkt. Ja, det är ju sådär jätteviktigt, därför att och hon var ju så, det roliga är ju att Bahar och jag träffades i mars, ett år innan inspelning, som inte hade med Ove någonting att göra. Utan hon var på Dramaten och jag klev in en hiss och det stod ju tre fnittriga unga tjejer där, och jag brukar inte prata så mycket i en hiss, men stämningen var så, jag frågade, jag ska nu upp och presentera något projekt, jag kände den inte. Ja, vi ska presentera, och så är det så att hon fyller år. Jaha, jag fyller år imorgon, och så var det inte så mycket med det. Men så dröjde det två veckor och så plötsligt dök Bahar upp igen på nästa ställe någonstans, på Frippes ställe eller på krogen där uppe. Och så, jag ska filma med dig. Ja, då hade det här Ove kommit upp. Vadå, sa jag? Nej, då var det med Leif G.W. Persson. Så dök hon upp en, så plötsligt blev jag kallad till en provfilmning. Och då kom Bahar. Du, ja, hej, tjena. Och så dröjde jag, så provfilm. Och så det här som sker i filmen, att Parvanne dyker upp hela tiden. Så var det med Bahar och mig också. Hon dök upp hela tiden.